Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Idag har vi fått paket från Apple misstänker jag. Och det här borde vara en iPad Pro 11 tum och tangentbordet som är designat just för den och den nya Apple Pencil. Jag tänker att det är lika bra att vi kör en unboxing direkt från de här bruna, för det är faktiskt Apple som gör dem också. Så vi sätter igång här och öppnar upp. Ska vi se här. Yes. En Apple iPad Pro Smart Keyboard Folio. Och det är den med 2 olika positioner och massa magneter. Sen har vi resten här. Så snyggt! De liksom tejpar hela den. De tejpar fast iPaden så här så den sitter liksom uppklistrad nästan. Vi ska se här om vi kan få ut den. Så där. Där har vi iPad Pro 11 tum. Och vad fan? Var är pennan? Den ligger inte här i.